Hur vet man när man har lyckats att implementera en väl fungerande styrning och uppföljning? Ja, det är en fråga som jag ofta får när jag är ute och träffar företag. Jag tycker att det finns ett ganska enkelt svar på den frågan. För lackmustestet är helt enkelt att om alla, då menar jag verkligen alla medarbetare i en organisation kan säga 1. Jag vet vad som är viktigast. 2. Jag vet hur just det går just nu. Och 3. Jag väljer att agera i linje med det. Då har man en väl fungerande styrning och uppföljning. Därför om alla kan säga jag vet vad som är viktigast, så har man gjort tydliga val. Det är tydligt för den enskilda medarbetaren vilken strategi man har och åt vilket håll man ska springa. Om man med en regelbunden frekvens också kan säga att jag vet hur just det går just nu, så får man en tydlig återkoppling på att man har sprungit åt rätt håll, att man gör rätt saker och på så sätt också kommer vilja agera mer. Och det leder till det tredje, att de medarbetarna faktiskt väljer själva att agera i linje med de uppsatta målen, i linje med strategin. Ja, då har man kommit hela vägen att faktiskt lyckats med att få en fungerande styrning och uppföljning. Nästa blogginlägg så kommer jag prata mer om hur man ser till att alla anställda kan säga jag vet vad som är viktigast, hur just det går just nu och jag väljer att agera i linje med det. Lycka till så länge. Ha det bra.